Hej hej, en liten video här igen, uppföljning på den videon jag gjort och för att svara på lite av kommentarerna som kom kring det jag tyckte att alla skulle byta den här packningen i oljepåfyllningslocket. Och jag menar ju det att alla borde göra det. Det finns liksom inga direkta ursäkter annat än att man inte vet att man borde göra det. Men genast kom det kommentarer då om vevhusventilation och sånt där då. Det är ju jättebra att ha ordning på sin vevhusventilation, men jag tycker att det är kanske inte något som alla borde ge sig på kanske. Där finns väl lite mer ursäkter. Det är ett lätt jobb att ha isär och sånt där. Men det är skillnad på något som alla borde göra och det finns inga ursäkter. Och något som man kanske ska lämna bort till någon annan. Jag tänkte i alla fall, folk kommenterade mycket på att om det är olja här. Alltså det första man kan känna när man har bytt den här packningen är att det sitter ju åt lite grann oljelocket nu. Så att det är ju tätt liksom. Men det kommer ju fortfarande komma olja här på och ser förjävligt ut liksom. Folk tyckte väldigt mycket att om det fortsätter att komma olja här så är det ett tecken på vevhusventilation. Ja, det är sannolikt så. Nu är det olja här för att jag inte har tvättat det här sen efter jag bytt packningen. Men jag tänker väl att de här tecknen kanske är någonting man borde undersöka lite mer innan man bara ger sig på vevhusventilationen. Helt apropå så här. Speciellt som jag står ute här i vintern i skymningen igen. Återigen en mörk skymningsvideo. Det är kallt och jävligt. Jag tänker vänta till våren innan jag ger mig på vevhusventilationen. I bästa fall kanske man till och med kan stå inomhus då. Det är knökfullt i garaget för tillfället med andra grejer. Jag tänkte visa här lite grann om det är så att ni är rädda för vevhusventilationen och att den är igentäppt och sånt här. Det är ju inte bra. Oljan är ju motorns livsblod liksom. Utan olja så är det ju snart, väldigt väldigt snart motorras liksom. I princip omedelbart då. Så att man måste ju se till att oljesmörjningen av motorn fungerar. Men innan man nojar ur fullständigt så bör man kanske ha lite mer på fötterna. Och här är några tips på hur man kanske kan kolla sin vevhusventilation om det är dags eller hög tid. Och så här då. Så att första tecknet som folk har kommenterat är ju fortsätter det komma ut olja här trots att ni har en bra packning. Det är ju absolut inte ett bra tecken alltså. Packningen ska ju hålla tätt. Jag ska gå in och starta motorn så återkommer vi strax här. Ska vi kolla första grejen. Så, motorn är igång. Det låter som fan. Kall motor är viktigt här nu. För nu ska vi röra på motorn. Det första vi gör är att ta av oljelocket. Och så lägger vi handflatan här på. Så försöker man känna om det suger lite i handflatan när man täcker för hålet. Eller om det trycker på handflatan. Så. Ja, det är inte jättelätt att känna det här kanske. För att det är inget jättetryck vi pratar om. Men det ska ju vara. Fungerar vevhusventilation, då ska det vara lite undertryck här i motorn. Så att har man ett igentäppt vevhusventilation så kommer man sannolikt få ett övertryck då. Vill man greja med detta så ska man kanske inte göra som jag och ha massa olja på händerna sånt här. Man ska ju såklart ha köpt sådana här engångshandskar när man jobbar med någonting som har med olja att göra. Och de här kan man ju också använda då. Så lite mer vetenskapligt här kanske än att bara känna med näven. Vi ser om jag klarar detta med en hand här. Det är ju att försöka trä en sån här över då. Ställer den sig rakt upp.
Här ser ni då att det suser liksom in här. Ställer den här sig rakt upp, blir helt fylld, så skulle jag vilja påstå att då är det ett övertryck. Men här sugs den ju in. Så kontrollera övertryck, undertryck. Det kommer inte vara något stort tryck. Och att använda en sån här engångshandske är ju ett sätt då att se om den sugs lite lätt inåt här i hålet. Eller om den ställer sig rakt upp. Då är det ju övertryck definitivt. Och man ska ju som sagt då ha ett undertryck här, som jag har förstått. Om man sen ska ge sig på VVS-ventilationen, så är det ju något som sitter här bak under insuget. Den här svarta burken som sitter här inne, ganska långt bak. Där har vi den. Sitter med två stycken skruvar rakt ner i blocket bara. Och så är det ju lite slangar som går till lite olika ställen. En av de slangarna är väl det som går här, tror jag. Ja, men man kan ta bort det här utan att ta bort insuget. Hjälper det ju om kanske lossar den lite grann här, så man kommer få undan lite grejer. Så kan man sticka ner med lång förlängare här ovanifrån och skruva loss det. Det finns andra videos på folk som gör detta. När ni ska ge er på detta. Så att, inte ett jättesvårt ingrepp. Men man kanske ska ha lite på fötterna innan man gör det mitt i vintern. Jag tycker att det är värt för mig att vänta till våren i alla fall. Så det var väl mina tips här. Kraftrengöring på Biltema. Skitsmidigt när man ska göra rent här. Nu har jag gjort rent lite granna kring oljepåfyllningslocket här. Så det är ju snabbt dyrt om man håller på att spruta. För man blir lätt glad med såna här sprayburkar och sprutar. Och det blir så himla rent och gött. Men det kostar en jädra massa pengar till slut. Men om man ska göra rent ett specifikt område så här, om man vill göra det lite snabbt, så är det skitbra. Så här. Så att nu blir det lite snyggare här. Tänkte också passa på och kom på här. Folk pratar om turbomotorer och sånt. Att det kanske är ett större problem där med VVS-ventilationen, och det vet jag ingenting om. Det kan mycket möjligt att det är så, men då kan du använda de här tipsen till att kanske kolla där. Och gör rent era VVS-ventilationer, alltså det skadar ju inte. Men ni kanske ska välja ett bra tillfälle. Det är lite pilligt. Ha det gott!